Jag såg inte. Såg inte, vi ringde faktiskt på den. Förlåt? Ja, vi ringde på den. Alltså den? Ja. Ja, den fungerar inte. Den här, den är trasig. Visst. Ja, vad kan jag göra för er? Ja, vi skulle vilja titta på en video. Förlåt? En video. En stereo. Då ska vi se, det blir den här vägen. En video, vi skulle vilja titta på en video. Alltså, vi behöver inte viska. Det är ingen bibliotek där. Förlåt mig, det är ett missförstånd. Alltså, hallå, vi vill inte titta på en stereo. Vi vill titta på en video. Jag skulle bara kolla så ni fortfarande var med. Då ska vi se. Här har vi alltså en modell nu som är det bästa som finns på marknaden just nu. Det är komplett med CD och förstärkare och högtalare och hela midivitten. Ni ska få lyssna själva. Det tar en stund för den att värma upp. Sladden, jag ska kolla sladden. Det här är ju märkligt. Det här är en av våra mest pålitliga maskiner överhuvudtaget. Då, så det måste vara någonting med inställningen här. Det kan vara volymen också. Vi vill titta på en video! Hallå? Ja, jag är ledsen. Jag får ringa Anders. Det är han som han kan mer om det här. Den här vägen, jag ringer Anders. Ja, men vi vill inte ha den där. Vi vill titta på en video. Förlåt, alltså vi vill inte ha den där. Vi vill ha en video. Förlåt? Vi vill ha en video. En video. Video. Ja, ni. Ni vill se på video? Ja, ja, men då ska jag väl inte hämta Anders? Ska det? Nej, då ska jag ringa på Kenneth, det är han som har hand om videon här. Så det... Kenneth! Ja? Kenneth! Ja? Så fungerar inte den heller. Jag får hämta Kenneth. Ursäkta. Så, här. Ja, vad gäller det? Ja, de här vill titta på en video. Vilka då? De här. Ja, hej! Jag har en video, okej? Okay? Den här vägen.